Så jag är varmt välkomna till aftonens föreläsning här i Slottslängarna i Sölvesborg. Ikväll ska vi få lyssna till kulturhistoriker Mikael Helgesson som ska berätta om Blekinges gränser. Föredraget arrangeras av Region Blekinge och Sölvesborgs kommun. Så varmt välkomna, och jag tycker vi börjar med en varm applåd till Mikael. Tack så mycket. Tack så mycket. Så då, ja. Ja, jag vet inte vilken ände jag ska börja. Jag kanske ska börja med att berätta lite grann om mig själv. Ja, som sagt var, Mikael Helgesson heter jag. Min bakgrund är att jag har arbetat större delen av mitt liv som museiantikvarie. Framförallt på Blekinge museum, där jag var i närmare 25 år. Sen har jag varit fuskat lite grann på Marinmuseum i Karlskrona och även på en del andra museer. För 12 år sedan så sa jag upp mig ifrån min tjänst och startade Kulturkompaniet AB. Det är det företag som jag arbetar i nu. Jag var nämligen väldigt förtjust i mitt arbete på Blekinge museum, så jag tänkte jag fortsätter arbeta med detta här, fast i egen regi då. Så att det vi gör det är att vi, ja, vad man kallar för publik, pedagogisk verksamhet kring det blekingska kulturarvet. Men så har vi speciell inriktning på världsarvet, örlogsstaden Karlskrona. Det får räcka som reklamsnutt får det göra. Och sen har jag skrivit lite böcker genom åren också. Och när jag var på väg ner hit så tänkte jag, har jag skrivit någon bok som har lite koppling ner till Sölvesborg och den västra länsändan? Jo, det en kom jag på, och det är biografin över skeppsredare Johan Ingemansson som var ägare till Stensnäs, och han var då delaktig i grundandet av Sölvesborgs varv. Plus lite annat tittar han på här nere i Sölvesborg också. Då så till ämnet för ikväll, Blekinges gränser. Det här föredraget höll jag för ungefär en månad sedan i Karlskrona. Jag har aldrig pratat specifikt om det här med Blekinges gränser. Arbetar man på ett museum i mer än 20 år så fastnade väldigt mycket saker i bakhuvudet. Men det är ingen ordning på det. Man måste sortera upp det så att det blir någon slags stringens. Så att det är trevligt att lyssna på. Så jag bara ser om jag liksom promenerar. Jag vill hemskt gärna röra mig runt när jag pratar, när jag står här. Alltså jag kommer visa bilder ikväll också, men det är egentligen bara lite trivselbilder. Så där. Det är inga små viktiga saker som jag hindrar när jag står här. Och sen är det också på det sättet att jag har föreläsningsanteckningar här, men de försöker jag i görligaste mån inte hålla mig till, därför att jag tycker mer om att bara prata helt fritt så. Nåväl, Blekinges gränser, detta har ju varit i äldre tid alltså en riksgräns, och då går vi ju väldigt, väldigt långt tillbaks i historien för att få Blekinges gräns till att bli en gräns mellan Sverige och Danmark. Men för att det ska bli en riksgräns så måste det ju föregås av någon slags riksbildning. Det måste finnas någonting som har utkristalliserat sig som två stycken statsbildningar, och att man behöver göra en gräns däremellan. Och visst, när sker detta här? Det kan man egentligen säga att det är en rätt så utdragen process, låt säga tidigast från 800-talet och så kanske i en del avseenden fram till 1200-talet, så har det utkristalliserats någonting som man kan definiera som Danmark och någonting som man kan definiera som Sverige i alla fall. Däremot, när vi för första gången får en uppgift kring Blekinge och vad Blekinge har för, ja, ska vi kalla för nationstillhörighet, Wolfstan. En del har säkert hört talas om Wolfstan. Det är alltså på 800-talet som en engelsk kung skickar iväg ett sändebud som ska till en ort borta i dåvarande Preussen för att undersöka möjligheten att upprätta handelskontakter. Och han kommer till, den här Wolfstan kommer till Hedeby. Och sen ska han segla genom södra Östersjön, och det finns en lots med.
Och detta här är alltså helt okänd mark, så han tecknar ner vad det är för land på styrbordssida och på babordssida. Och längst på styrbordssidan så upplyses han om att här finns land som bara bebos av slaver och vänder. Men på babordssidan däremot, när vi har, ja, nu kan jag inte de danska öarna så där jättenoga, men låt säga att det är Fyn och det är väl Själland, så får han upplysningen om att detta här hör till danernas rike. Man passerar Skåne, likaså det danernas rike. Bornholm däremot, då kommer notisen att Bornholm har en egen kung. Ja. Och så fortsätter man bortåt, och då när han frågar vad kallas detta landet som nu ligger på babords sida, så kommer uppgiften att detta här är Blekinge. Och tillsammans med Möre och Öland och Gotland så lyder detta här under Svearnas rike. Och det där rör ju ihop det lite grann. Därför att Svearna, ja, det ligger ju ganska långt bort. Svearna, då hamnar vi ju uppe i Mälardalen och någonting sådant. Det hade varit mer naturligt att han hade sagt, ja, men det är götarna som har hand om detta här området. Men då har man tolkat det som att folket uppe kring Mälardalen, när de seglat ner för att segla över till kontinenten, så har man då velat följa kusten ner, och när man har kommit till Torhamnslandet, ja, så har man gärna stannat där för att invänta tjänlig väderlek och lite sådant innan man tar det stora skuttet ner till, ja, nuvarande Polen, eller alltså södra Östersjö. Kusten då, och att man velat haft en politisk kontroll över det här området. Och antagligen så är det också på det sättet att med Blekinge så avser man egentligen då, ni får inte lov att bli arga nu, det är egentligen nog bara Karlskrona skärgård och Torhamnslandet, alltså det som ligger längst bort i öster. Nu får jag konsultera. Det har vi då med Wulfstan, ja, och att det är Svearna. När vi då funderar på Blekinge i övrigt, så ska jag ta och lägga en bild där. Nu har ni lärt er detta, så att nu byter vi till någonting. Då byter vi helt enkelt till Blekinge. Ja. Det är ju så här som vi känner igen vårt landskap. Men för att vi ska få ett historiskt Blekinge, det tar väldigt, väldigt lång tid innan de här gränserna utkristalliserar sig på detta här sättet. Som jag nämnde, från början handlade det nog egentligen bara om Torhamnslandet och den östra delen där borta. Den här biten här, alltså Lister, det är ju någonting som under väldigt lång tid är ett eget län som inte räknas varken till Blekinge eller till Skåne för den delen. Alltså att Lister är ett eget län, och det har antagligen sträckt ut sig väldigt, väldigt mycket mer än nuvarande Listerlandet. En del forskare hävdar ju att gränsen rent av kan ha gått så långt österut som borta vid Listerby, alltså Björketorpstenen, att det skulle ha varit en gränsmarkering för någonting som styrdes här bortifrån. Så att vi får, när vi pratar om Blekinge i äldre tid, så får vi faktiskt tänka bort Lister. Vi måste rumpugga Blekinge betydligt mer än så, därför att Jämshög och Kyrkhults socknar räknades till Villands härad, och det låg därmed i Skåne, och det räknas till Skåne ända fram till 1639. En egentlig gränsdragning mellan Danmark och Sverige sker vid någonting, det är alltså i mitten på 1000-talet, 1050. Då har man någonting som kallas för landamäri. Och
det är inte ett avtal som finns bevarat i skrift. Det är inte säkert att det blev något avtal heller. Utan det är att man utser, jag tror att det var 6 representanter från den danska sidan, 6 stycken från den svenska. Och nu skulle man markera gränsen mellan Sverige och Danmark. Och man börjar uppe vid Kungälv. Och så handlar det om att sätta ut gränsstenar, markeringar mellan rikerna. Och så går man söderut, alltså längs med Halland. Och när man har kommit ner till den punkten som idag är där Skåne, Halland och Småland möts. De har redan avverkat 5 stycken stenar. Men det är bara en kvar. Ja. Och den här stenen, det är då vita sten. Och så ska man sätta den 6:e gränsmarkeringen. Och det är den som sätts borta i Bröms. Alltså ja, borta mellan Möre och Östra härad. Så då får man, om man nu ska skoja till det, då får vi dra en rak linje ifrån södra Halland och så precis tvärt över alltihopa. Då vet jag inte riktigt var man hamnar här. Nu ska man ju inte se den här gränsen alltså på det sättet att, ja, hur ska man säga? De här, det området som kommer att bli gränsen mellan Blekinge och Småland är ganska glesbefolkat, om man säger så. Halland var säkert utsatt eller föremål för en kraftigare kolonialisering. Det var viktigare att veta ungefär var gränsen gick mellan de två rikerna. Här fanns det en naturlig skiljare som var bygder där kanske bara dalgångarna var uppodlade, men det fanns väldigt, väldigt stora skogsområden som skilde. Däremot så är gränsen i sig ur en, vad ska man säga, jag brukar säga att den här gränsen mellan Blekinge och Småland är egentligen ganska onaturlig, därför att det är oerhört mycket som genom historien förenat de här människorna både på Smålandssidan och Blekingesidan, även ifall de har haft olika kungar. Det här Landamäri, som då är en uppgörelse eller som kom till stånd, det här Landamäri, som jag sa förut, det finns inte i skrift, utan det är bara det att det omnämns. Det omnämns i en rad källor under medeltiden. Och den tidigaste uppgiften om Landamäri, gränsdragningen år 1050, finns i Västgötalagen. Och då är det 1220-tal som vi pratar om. Men som sagt, var på fler ställen omnämns detta med Landamäri i lite olika variationer. Och det ska då ifrån svensk sida har varit kungen Emund Slemme och den danske kungen Sven Tveskägg. Det är de två som kommer överens om detta här. Men tyvärr så funkar inte det. För de här två, de regerar inte samtidigt. Det är något fel med det. Och då har man tolkat det som att det är nog den danska kungen som är fel här. Därför att om vi tänker som så här, det här är ju långt, långt innan man börjar sätta siffror efter kungarnas namn. Och så är det många som har samma namn. Och så sätter man ett epitet på dem. Någonting som har karaktäriserat deras regeringstid. Så att man kunde liksom inte under samtiden gå och säga till, till Sven Tveskägg att han hade ett tveskägg. Det var ju inte säkert att han var så förtjust i det. Ett sådant tillmäle. Man kunde inte säga att det har en blå tand, att han hade en blå tand, utan det kom ju till efteråt så att säga, för att man skulle kunna skilja dem åt. Nåväl, det är då på det viset att man tror att felet, att man har gjort tillnamnet på den danske kungen fel, och att istället rör sig om Sven Estridsen. För att Sven Estridsen och Emund Slemme, den danska och svenska kungen, de regerar däremot samtidigt. Så det handlar nog antagligen om Sven Estridsen. Och i så fall så stämmer det tidsmässigt. Den saken som då rör till det lite grann, som man kan ifrågasätta att detta är riktigt, det är att Adam av Bremen träffar Sven Estridsen. Och Adam av Bremen, han hade ju då, han var ju utsänd för att egentligen dokumentera eller efterhöra eller bli upplyst om hur det förhöll sig här uppe i de här vilda trakterna. Och han frågar ju då Sven Estridsen om allting som
ja, som har tilldragit sig i riket och hur det styrs och hur det ser ut och vad det finns för handelsplatser och allting sådant. Och det märkliga är att Sven Estridsen säger ingenting om det här med landamäri. Annars hade det ju varit en stor grej för honom att säga att jo, men vi gjorde en gräns här gentemot svensken uppe i norr. Men det lutar väldigt mycket åt att det är den här Sven Estridsen. Emund Slemme, svenske kungens namn, det låter inte speciellt trevligt. Nej. Och det är nog på det viset att han har fått det här tillmälet därför att han i gränsdragningen schabblade bort Blekinge. Ja. Att han lät dansken få Blekinge. Man har gjort den tolkningen att det antagligen är på det viset. Så att då ska Blekinge ha tillhört svearna, allt från Wulfstans 800-tal och så fram till år 1050. Ja, antagligen så är det på det viset. Nu, de flesta forskarna hävdar att det är på det sättet. Det kan också varit så att Blekinge genom kristnandet hade kommit att knytas närmare till det danska riket. Det kan också varit så att kungen Knut den store genom ett fälttåg på 1020-talet helt enkelt knutit Blekinge närmare Danmark så att den här övergången inte bara blev år 1050 utan att det hade varit en process som hade pågått. Men det var som jag hade skrivit här uppe överst, det glömde jag ju säga, lite grann en underrubrik till det som jag ska prata om ikväll. Det har jag skrivit så här. Så före 1658 så var vi danskar. Ja, men det har ju redan nu sagt att nej, så var det nog inte. Och än mer komplicerat kommer det att bli. Ja, för att det slutar inte med att vi har blivit danskar år 1050. Det hände väldigt, väldigt mycket mer. Och nu ska vi se här. Jag har redan nämnt de här sex stenarna som markeras upp. Så småningom så kommer det till fler stenar som mer noggrant markerar ut den här gränsen. Man kan ju säga att de här rikerna, ja, de separeras ju med att Kalmarunionen upplöses 1523 när Gustav Vasa har blivit kung här i Sverige. Då blir det alltså två stycken riken. Och det är då som man kan säga att då börjar det bli lite petnoga var gränsen går. Därför att om vi backar tillbaks då, så vad som händer efter år 1050. Vi går framåt lite grann i tiden. 1329 så är den danska staten eller danska kungen bankrutt. Så att den danska kungen pantsätter Skåne och Blekinge till en tysk hertig. Och sen bara tre år efteråt så löser den svenske kungen Magnus Eriksson in den här panten. Så att 1332 då har vi en svensk kung över Blekinge och Skåne. Och sen försöker man under den här tiden att knyta Blekinge och Skåne fastare till Sverige. Att det är en union och att det är samma kung och så vidare. Men det där bryts definitivt 1360 då Valdemar Atterdag, den danska kungen, återtar Skåne och Blekinge. Så att vi har en liten period här då på, vad blir det? Ett par årtionden på 1300-talet. Och sen då så 1397. Då har vi ju Kalmarunionen, alltså under ledning av drottning Margareta så förenas Sverige och Finland med Danmark, Norge. Och då spelar ju inte den här gränsen någon roll längre. Därför att den här unionen som alltså varar i 126 år, då ska det ju vara en kung över hela Norden så att säga. Men när man tittar på unionstiden, alltså 1400-talet, vad är det för någonting? Det är ständigt återkommande bråk mellan svenskar och mellan danskar. Tidvis så har vi faktiskt, även ifall vi är en union,
olika kungar. Eller det tar väldigt lång tid för de danska kungarna att bli erkända som svenska kungar också. Erik av Pommern, vi har Kristoffer av Bayern. När han dör 1448 så väljer Sverige och Danmark var sin kung. Kristian den förste, han blir kung i Danmark 1448, men i Sverige först 10 år senare. Och så har vi då kung Hans som blir dansk kung 1481 men svensk kung 1497. Den här kung Hans, han har jag fastnat lite grann för. Och vet ni varför? Det är ju han som, det är ju hans flaggskepp, Gripshunden, som förliser genom en olycka utanför Ronneby. Och det är 1495 som det sker. Och då kallar man ju, ja, det är ju inte ett danskt skepp, det är ju ett unionsskepp. Det är ju, han är ju Sveriges kung också, kung Hans. Men icke som icke, det är han inte alls. Det dröjer till 1497 innan han erkänns och väl som kung i Sverige. Och det är först efter att han har allierat sig med Ryssland som man vill ska anfalla Sverige. Och så med hjälp av tyska legoknäktar som besegrar han svenskarna utanför Stockholm. Och sen väljer vi honom till svensk kung. Sen gör vi uppror och avsätter honom efter ett par år ändå. Det är för övrigt han som är pappa till Kristian Tyrann. Vi har lärt oss kalla honom för Kristian Tyrann, men det är alltså Kristian den andra. Så. Sen också unionstiden, Engelbrekts uppror och annat. Blekinge intas. 1452 så härjas Blekinge av svenskar och 1509 så intas Blekinge av Svante Sture. Sen då 1523, då är unionen slut. Sverige har blivit Sverige, styrt av Vasakungar. Och Blekinge är då danskt. 1500-talet, väldigt uppslitande. Väldigt mycket strider. Vi har det nordiska sjuårskriget. 1563-1570. Ronneby blodbad. 1564. Men sen precis i slutet av, man kan säga ungefär som så här att Blekinge är ju inte den mest centrala delen utav nu kanske ni har tittat till trötta på den här bilden förresten. Ni ska se, jag glömmer ju ständigt att byta bilder. Här har vi ju en då som visar upp själva häradsindelningen utav vårat landskap. Den här tycker jag är lite rolig. Nu ska vi se, den här är ifrån... Jag undrar om det inte är ifrån, kan det vara från 1600-talet? Alltså när vi pratar om gränser, hur ser uppfattningen om, alltså hur saker och ting ser ut? Här tycker jag att det syns, nu pekar jag direkt på kartan här. Ja. Det ser ut som om det inte finns någon Blekinge alls. Saker och ting har ju hamnat väldigt konstigt på denna kartan också. Där vi har Älleholm utmarkerat. Ronneby ser ju faktiskt ut att ligga väster om Älleholm. Jag tycker det är sorgligt. Det finns ju inget Listerland heller på den. Nu har jag glömts bort. Ja. Alltså man har nog en ganska diffus bild om av hur saker och ting egentligen ser ut så. Men Blekinge är ju inte den mest centrala delen utav Danmarks centrum. För Danmark ligger ju nere kring Öresundsregionen. Och man säger ju ibland lite försmädligt att ja, Blekinge, det är Danmarks vedbord. Och det är alltså gränsen som vi har märkt då under både 1400-talets unionstrider och under 1500-talet med Vasakungar och liknande. Det är Blekinge som har fått ta smällen bara för att riksgränsen går mot Sverige här. Så att Blekinge har nog haft en ganska perifer roll så. Men det här förändras. Och det som sker, det är anläggandet av Kristianopel. Och då hamnar vi så långt bort som vi kan komma ifrån Sölvesborg. Alltså precis bara 6 kilometer söder om den gamla riksgränsen. Och det är alltså den danska kungen Kristian IV som beslutar 1599 att Kristianopel ska anläggas.
Den starkt, egentligen så är det inte en stad med en befästning, utan det är en befästning med en stad inuti sig. Ett gigantiskt befästningsverk. Och murar och liknande, stora delar av dem finns ju kvar idag. Och detta ska då utgöra ett värn mot Sverige, fienden i norr. Nu tror jag faktiskt att det är på det sättet att det är polackerna som har inspirerat Kristian IV till att anlägga Kristianopel. Hur kan jag påstå någonting sånt? Jo, det har nämligen bara hänt en enda gång i historien att den polska armén har invaderat Sverige. Jaha, tänker ni, det har vi missat i historievisningen. Jo, men tänk efter lite grann. I slutet på 1500-talet så har vi ju kung Sigismund som är kung både över Polen och Sverige. Men han kan ju inte vara på bägge ställena samtidigt. Och det är trevligare att vara nere i Polen, tycker nu Sigismund. Och då måste ju någon styra åt honom, alltså vara riksföreståndare eller ha hand om styret Sverige. Och det blir hertig Karl, sedermera Karl IX, det är alltså hans farbror. Och han vill ingenting hellre än att själv bli kung över Sverige. Så han intrigerar och han får... han får igång ett inbördeskrig helt enkelt. Så att en del stormän kämpar på den legala kung Sigismunds sida, medan andra då kämpar på hertig Karls sida. Och för att stötta de kungatrogna så utrustar Sigismund en polsk armé. Så seglar man över den och den landstiger precis här. Då finns ju inte Kristianopel, däremot Avaskär finns på den här platsen. Så att polackerna landstiger vid Avaskär. Och när jag berättar detta för polacker så brukar de säga, wow, oj, finns det någon minnessten där? Nej, det gör inte det, men det kan ju alltid bli. Alltså sådär. Jag tror, och sen så knallar polackerna iväg upp och så attackerar de Kalmar då. Och jag tror lite grann att det där inspirerade Kristian IV att det där var minsann ingen dålig eller dum idé alls. Varför inte en stark militärt befäst stad precis vid gränsen? Är det så att man ska attackera svenskarna så kan man helt enkelt lasta ombord allt manskap, soldater, vapen, förnödenheter nere i Köpenhamn. Och så seglar man upp, landstiger på den här platsen och har det som anfallsbas för att gå över till svenska gräns eller attackera Sverige. Så att jag tror att det är väldigt mycket. Sen inom parentes, vad jag inte berättar för polackerna, det är att större delen av den polska armén bestod av tyska legoknäktar. Men det behöver man ju inte berätta. Nej. Nåväl, så att detta här med anläggandet av Kristianopel, då får Blekinge, det blir Kristianopels län. Så vårt län styrs nu härifrån. Ja. Landshövdingen sitter där också för den delen. Och de här stridigheterna som hela tiden ifrågasätter gränsen mellan Sverige och Danmark, de fortsätter ju under 1600-talet. Krigen tar liksom aldrig slut. Vi har Kalmarkriget 1611-13 är väl det. Då bränns för övrigt Kristianopel och ödeläggs totalt. Då har vi ett till blodbad och slås hela befolkningen ihjäl i Kristianopel, men man bygger upp den här staden igen. När vi kommer fram i tiden under 1600-talet så kommer ju Blekinge återigen i centrum efter ett krig som har varit på 1640-talet. Alltså 1643-45 så råder det krig mellan Danmark och Sverige. Och man bestämmer att fredsförhandlingarna de ska ske i Bröms, eller Brömsebro. Det här är egentligen, vad ska man säga, det är egentligen en strid som handlar om Öresundstullen. Svenskarna har varit befriade från Öresundstullen, men plötsligt har danskarna börjat ta tull på varor som kommer ifrån svenska besittningar i Baltikum. Framförallt. 30-åriga kriget pågår för fullt och de här förhandlingarna som då sker uppe i Brömsebro på den svenska sidan
chefsförhandlare Axel Oxenstierna och sen på dansk sida så är det Corfitz Ulfeldt. I kriget så har Lennart Torstensson ryckt in i Danmark från söder och har besatt Jylland. Sverige rycker in i Jämtland och även i Skåne. Och sen så är det en svensk seger i slaget vid Femern, det är alltså en sjöseger. Men det är fransmännen som trycker på att nu måste ni fredsförhandla. Och när man då gör det här, det tar alltså lite tid, det tar 8 månader att förhandla om fred. Och det utgångsläget är jättedåligt. Svenskarna, de står mycket, mycket långt ifrån danskarna. Man kan inte prata med varandra, man kan inte skriva till varandra. Utan träffas man så brister man bara ut i urartade hetska ordväxlingar och sådär. Så att det är den franska ambassadören de la Tolière som muntligen får föra fram villkorerna. Så. Danskarnas utgångskrav. Sverige ska utrymma all ockuperad mark. Inga garantier om någon tullfrihet eller någonting sånt. 1 miljon riksdaler i krigsskadestånd. Det är vad danskarna utgår ifrån. Svenskarna å sin sida. Total tullfrihet. Vi ska ha Skåne, vi ska ha Halland, vi ska ha Blekinge. Men vi ska ha mer än så. Vi ska ha Jämtland, Gotland, Ösel, eventuellt Bohuslän. Och så vill vi ha 2 miljoner riksdaler i krigsskadestånd. Så att det är ingen lätt uppgift som den här franska ambassadören de la Tolière har för att försöka föra ihop detta här. Krigshandlingar pågår under de här fredsförhandlingarna. Men till sist så bjuder danskarna, plötsligt så fogar de in Härjedalen till Jämtland så att säga. Och man kan säga att det är väl nog egentligen är Härjedalen då som räddar kvar Blekinge som dansk. Därför att i freden i Brömsebro 1645 så förblir Blekinge danskt. Men detta här är ju bara en kort andhämtning innan den fullkomliga katastrofen sker i Roskilde 1658. Svenska huvudarmén har varit ute, som jag brukar säga, på något rutinmässigt lämmeltåg nere på kontinenten. Och så är det danskarna som startar kriget för att det går lite dåligt för det svenska nere på kontinenten. Och då passar man på, så att det är danskarna som förklarar krig. Men det är då som svenskarna rycker upp, besätter Jylland och sen fryser Stora Bält till. Och så kan man då knalla över. Och freden står då den 26 februari 1658. Det är genom Roskildefreden som, se om vi har någon mer, det skulle vi ju haft, titta här. Tåget över Bält, jajamensan. Men vi ska se här vad vi har mer för någonting. Ja, det där kommer jag till så småningom. Ja. Nu spelar det ju egentligen ingen roll exakt var den här gränsen går mellan Skåne, Blekinge och Småland, eftersom det genom Roskildefreden har blivit ett och samma land. Det är liksom bara en teknikalitet ifall den skulle råka gå här eller där. Det är nu först som man egentligen får kartor över exakt var den här gränsen går. Sen för er som kommer ihåg så, jag menar, bläcket har ju knappt torkat på fredstraktaten i Roskilde 1658 förrän den svenska kungen Karl X Gustav får för sig att ajajaj, jag skulle tagit alltihopa. Jag skulle tagit hela Danmark. Ja, så han sätter ju igång ett nytt krig nästan med en gång. Men det blir då freden, ja, när det blir den? Ja, det är 1606, jag tror att det är Köpenhamn. Och så ja, konfirmeras, eller förblir då Roskildefreden, bortsett från Trondheim och Bornholm som återgår till Danmark. Sådär. Men jag vet om att det är en del människor som har sagt ibland så här att ja, sen 1658, ja, då blev vi svenskar. Men nej, jag vill fortsätta krångla till det. Ja, för efter 16 år på 1670-talet, då bestämmer sig en ny dansk kung för att satsa allt på ett kort. Ett
revanschkrig på Sverige för att försöka återerövra de här förlorade skåneländska provinserna. Så att 1675 är det väl som Danmark angriper Sverige. Börjar med att angripa Sveriges allierade i Nordtyskland och även de rent svenska besittningarna där. Och 1676 så intar Danmark Gotland, och den 1 juni så står det för Sverige så olycksaliga sjöslaget vid Ölands södra udde, där kronan sprängs i luften och det öppnar upp för ett danskt sjöherravälde, i alla fall över södra delen av Östersjön. Det här kriget på 1670-talet, skånska kriget, har ju gått till historien som snapphanekriget också. Alltså att initialt väldigt mycket skåningar och blekingar hade sympatierna på den danska sidan. Nu vinns detta här kriget utav svenskarna. Freden står i Lund i september 1679. Och som jag brukar uttrycka det, när det kriget är slut, det är då som den svenska kungen Karl den XI inser att han är kung över en landsända befolkad av presumtiva landsförrädare och femtekolonnare, blekingar och skåningar. Vad ska man hitta på då för någonting? Ja, varför inte ta och flytta den svenska flottan från Stockholm? Man anlägger en ny, helt och hållet svensk, starkt militärt befäst stad i en nyss erövrad dansk provins och se till att det flyttar framförallt svenskar till den där staden. Det är alltså Karlskrona som jag pratar om. Så att man kan också säga det att under det här kriget, jag hade ju några bilder framme på Kristianopel, under det skånska kriget så är faktiskt Kristianopel danskt från september 1676 till februari 1677. Ja. Det som jag nu ska göra, det är att jag ska uppehålla mig vid några tillfällen till i historien då det kunde ha blivit så att Blekinge återigen blev danskt. Det första, det är Stora nordiska kriget som bryter ut år 1700. Och Karl den XII ger sig iväg på ett lämmeltåg, slutar nere i Poltava, slaget i Poltava 1709. Och då går den svenska huvudarmén under. Ett alldeles utmärkt tillfälle, tänker dansken nu. Nu ska vi återerövra Skåne och Blekinge igen. Så att då sker det i november månad 1709 en dansk landstigning. Och det är det som vi ser här på den högra bilden, hur den danska flottan skeppar över soldater. Och det är faktiskt till och med så att med danskarna ståendes nere i Skåne så känner sig karlskroniterna hotade. Alltså att man tänker sig att nu vill danskarna sätta in en död stöt mot det svenska stormaktsväldet att förstöra den nyanlagda staden Karlskrona. Och det är då som man sätter igång i panik att bygga värn mot landsidan. Allt skydd som hittills har skapats runt Karlskrona, det har riktat sig ut mot havet. Man har förväntat sig en angripare som kommer det hållet. Men så besegras ju danskarna. Och det är väl i, ska vi se, det tar inte lång tid innan det. Slaget vid Helsingborg, och sen lämnar danskarna Skåne redan i mars 1710. Och det är det sista gången som danska soldater sätter sin fot i Sverige? Nej, det är faktiskt inte det, eller hur man nu ska tolka det. Om vi hoppar fram i tiden till 1780-talet. Gustav III, han provocerar ju igång ett krig mot Ryssland som bryter ut 1788, varar i två år. Krigshandlingarna framför allt i Finska viken och gränstrakterna mellan Finland och Ryssland. Då är det på det viset att Danmark är allierat med Ryssland.
Danmark hade ingått en traktat med Ryssland 1773 där det stod att man skulle bistå varandra militärt ifall någon dera parten blev angripen. Så att danskarna i form av Norge, Norge är ju danskt, den dansk-norska armén rycker in i Bohuslän och hotar Göteborg. Det är detta som kallas för teaterkriget. I norsk historia så omnämns det som Tyttebergkriget. Man hade glömt det här med... det var dåligt med mat för de norska soldaterna så att de fick livnära sig på lingon. Ja. Men det här kriget tar slut 1790. Och att jag då kan ni tänka att ja, men ett sånt litet krig där en dansk-norsk armé rycker in i Bohuslän, på vilket sätt skulle det kunna påverka oss här nere i Blekinge? Det, är ju, det här har ju varit svenskt så länge. Det fanns väl ingen risk? Jo, det fanns faktiskt det. Därför att om vi betänker hur ser det sena 1700-talet ut. Vi har en rad stormakter som växer sig starkare på mindre länders bekostnad. Och vi har då, jag har nämnt tidigare i historien, ett Polen. Ett Polen som är en europeisk stormakt när vi går tillbaka i tiden. Men under sent 1700-tal så styckas Polen bit för bit utav grannländerna. Och det är väl tre stycken delningar som görs. 1772, 1793 och 1795 så upphör Polen att existera. Och man kan säga att detta här, det är samtidigt som Gustav III håller på med sina äventyrligheter. Och det är då så att Danmark är allierat med Ryssland. Och då fanns det planer på att Sverige skulle kunna gå samma öde till mötes som Polen. Helt enkelt att Ryssland och Danmark styckade Sverige i två bitar. Då hade inte riksgränsen gått här nere, utan den hade gått vid Motala ström. Alltså vi hade haft Ryssland norr därom och Danmark, alltihopa som idag egentligen är Götaland och ja, så här i Sverige. Sen efter det så kan jag faktiskt inte komma på några fler tillfällen som dansken skulle varit ett hot eller att man skulle ha ändrat på den här gränsen på något sätt. Så att för att sammanfatta alltihopa, nu har jag jättedålig koll på hur länge, alltså mitt problem är ju att jag kan prata hur länge som helst, men det får jag inte göra. Att när vi pratar kring det som är Blekinge idag så vet vi om att det här är gränser, områden som har skiftat. Att det har lagts till bitar och att vi sist har fått den formen som vi känner igen idag. Och sen att gränsen mot norr har haft olika betydelser. Tidvis har den varit en riksgräns, men annars ingenting annat än en landskapsgräns eller en länsgräns. Ja. Det ungefär, tänkte jag säga. Nu har vi lite tillfälle för frågor. Så ska vi se ifall jag kan svara på de här frågorna. Prata om häraderna. Ja. Vi ser, vi har en man här som... Ja. Ska vi se, kanske jag ska bara tacka dig först för ett intressant anförande. Tack så hemskt mycket. Och en varm applåd, eller hur? Tack så mycket. Ja. Tack. Kvinnorna. I historien, ja. Nu hade vi en man här framme, ja. Ja, jag tänker mig att vi har våra fyra härader. Mm. Men hur var det, ja, förr i världen? Ja, alltså häraderna, vi kan ju gå tillbaks till den bilden. Häraderna i Blekinge, de har... nästan ungefär sett ut så här hela tiden med lite variationer faktiskt. Det här är ju liksom administrativa enheter med alltså till exempel rättsskipning och liknande. Häradsrätter pratar vi om. Och då har de här områdena,
Nej, de har här borta har de skiftat lite grann. Om man säger Lister härad. Tidvis så har det varit ihop med Bräkne och även Medelsta härad eller bitar där har hört ihop med Östra härad. Så det har skiftat lite. Det där borde jag kunna svara på klart som korvspad, för att det där kunde jag för 2 månader sedan när jag höll föredrag om just detta. Men rättsskipningen, administration, det är det. Mm. Ja, att det hängde ihop. Ja. Vi kan upprepa den frågan lite. Vänta, han kommer med mikrofonen där. Vi ser. Det ryktas att det har funnits en kung på Lister. Ja. Kan du talas om det? Jo, jag har hört talas om det. Jag läste också. Det var en helt annan storhet som var. Dick Harrison har ju varit här och pratat om just detta här. Och borrat lite djupare ner i detta här som jag har haft tillfälle att prata om här. Alltså utifrån detta här med Listers självständighet och bakåt i historien. Därför att när man pratar om historisk tid, när det alltså finns skriftliga källor. Jag menar, då är Lister någonting som är... som skiljer ut sig ifrån övriga Blekinge. Och man får ju säga att det som föregår riksbildningar, det är ju olika former utav hövdingadömen. Stormän som har makt över ett lokalt område som tidvis kan växa, som tidvis minskar. Det kan vara så att man har att det är väldigt fast, att en mäktig hövding som sitter där. Och eftersom det är så här som Lister gör entré in i historisk tid som en egen region, så tror jag nog säkerligen att man kan säga att den som har styrt över Lister, han har haft ganska mycket att säga till dem. Ja. Han har varit kung, ja. Ja. Så det är helt riktigt, det är det. Ja. Ja. Kanske nästan lika då som kärnan i Helsingborg. Ja. Ja, alltså kring... Alltså detta kallar man ju Sölvesborgs slott. Frågan, den löd då att vi är, den platsen som vi är på nu, så har vi då det här tornet, alltså kärntornet på en äldre borganläggning. Och nu ska vi bara se så jag får mina årtal här ordentligt, för att skulle jag råka säga fel på dem så på den här platsen så är det ju knappast nådigt. Sölvesborgs slott, rätta mig ifall jag har fel, första gången som det omnämns så är det 1343. Ja. Och det är ju bara en liten del. Detta här är väl det som man kallar för Motten Bailey, alltså att man har ett kärntorn uppe på en höjd och som är byggnader runt om, och sen har man egentligen en förborg. Två vallgravar, ja, ja. Motsvarigheten till den här har vi i andra änden. Det är Brömsöhus. Ja, det är ungefär samma modell. Så att Sölvesborg, det är också ett eget län. Och det är egentligen den här borganläggningen som är, vad ska man säga, det är ju en stad som växer fram kring slottet, eller borgen. Stadsprivilegierna 1445, fast de är ju äldre än så. Det är ju många sådana här första stadsprivilegier som egentligen bara är en bekräftelse av äldre stadsprivilegier. Till det här länet så hörde ju bitar då utav Skåne och även utav Blekinge också. Jag vet inte hur länge är så räknar man Sölvesborg som ett eget län egentligen. Det krymper hela tiden i omfång. Ja. Fram till 1658 då blev det ett grevskap istället. Ja.
Och sen är det väl etablerandet av Kristianstad som egentligen knäcker det, har jag en känsla av. Det är Älleholm och det är Kristianopel som du nämnde, men också Lyckolän uppstår här i länet. Ja, men sen är det ju en rätt spännande figur som sitter här, Sören Norrby. Hur man nu ska definiera honom. Slottsherre, sjörövare och lite annat. Jag besökte Borgmuseet i Klaipeda för några år sedan. De hade faktiskt ett litet utställningsavsnitt som handlade om Sören Norrby och där Sölvesborg och borganläggningen var omnämnd. Faktiskt. Ja. Så all administrationen låg här? Ja, precis, precis. Tidvis så styrs ju östra Danmark egentligen härifrån, kan man säga. Så att det var en väldigt viktig plats. Och sen drottning Margareta, hon är ju också en viktig figur i både Sverige och Danmarks historia. Alltså tanken att förena de nordiska länderna för att stå emot det. Ja, handelspolitiska trycket som rådde, eller dominansen ifrån tyskarna. Så. Det är lite synd att inte danskar och svenskar kunde hålla sams. Vi kanske ska säga att den här föreläsningen sänds på nätet nu live. Så det är därför vi går runt med mickar. Så vi vill hemskt gärna att ni ställer frågorna i mickarna så att de som går på nätet också hör vad ni säger. Mm. Så du får hemskt gärna ställa frågor här. Här har vi återigen en fråga. Nej, jag bara undrar. Vilken är Blekinges yngsta stad och äldsta stad? Ja, den yngsta, den måste ju vara Olofström. Alltså som kommun. Nej, men om vi säger som kommun. Vi säger ju inte städer nu längre. Men Karlskrona då, 1680. Ja. Ronneby, jättegammalt. Sölvesborg, jättegammalt. Karlshamn, 64. Ja. Ja, men sen har du Avaskär och Älleholm också. Älleholm har haft stadsrättigheter. Avaskär också för den delen. Fast de var ju rätt så små. Ja, jag vet inte. Vi har ju några stycken att välja på. Yngst. Ja, det blir ju Karlskrona då. Nej, just det. Sölvesborg får ju tillbaka sina stadsrättigheter. Hjälp mig nu, 1834 eller någonting sånt. Det var Ronneby. Ja, just det. Just. Ronneby. Ja, ja. Ronneby, just det. Så blir det. Ja. Ja. Men däremot, jag vet, jag faktiskt, en gång så hade jag ett föredrag för, alltså nere i Ronneby, som jag hade satt titlet på mitt föredrag som det stod Ronnebys blomstrande utveckling under 1700-talet. Och det vände liksom upp och ner på allting. Därför att man säger då att när Karlskrona etableras så tar man fönster och dörrar ifrån Ronnebyborna för att få dem till att flytta till Karlskrona. Men det har aldrig hänt. Ja, skriv det två gånger. Karlskronas befolkning hämtas ju från helt andra delar utav riket så. Och sen är det ju på det viset att det är ju staden, alltså den rent juridiska formen av att vara stad. Alltså jag kan mycket väl tänka mig i äldre tid att det fanns väldigt stora byar som kanske rent av hade större befolkning än vad en stad i närheten hade. Det kunde ha varit en väldigt, väldigt liten stad. Men i och med att platsen hade stadsprivilegier så innebar det man kunde vara köpman, man kunde ha borgerskap, man hade tullar, man hade en egen rättsskipning, man hade en administration, liksom allting sådant. Det var en egen juridisk enhet så att säga.
Men bara för att Ronneby förlorade sina stadsrättigheter till förmån för Karlskrona så tömdes ju inte den platsen på människor och blev helt öde. Utan tvärtom så hände det väldigt mycket i Ronneby under 1700-talet. Man upptäcker brunnen. Man har ett gevärsfaktori. I mitten på 1700-talet så är det väldigt mycket manufakturer och saker och ting. Och en del av dem, utav de borgarna som då flyttar till Karlskrona. Ja, egentligen så är det nog på det viset att de skattskriver sig i Karlskrona, men mycket av deras verksamhet finns kvar i Ronneby ändå. Men Ronneby får ju tillbaka sina stadsrättigheter. Det är helt, det där ska jag komma ihåg. Jag kommer inte säga fel nästa gång någon frågar mig om det, vilket som är Blekings yngsta. Kan man säga att Ronneby är äldst och också yngst? Ja, antagligen så är det på det viset. Ja. Det är det. Ja. Det är fantastiskt, ja. Ja. Ja, här skulle vilja ställa en fråga om en kulturell gräns som jag uppfattat går, ja, mitt i Blekinge. Jajamensan. Språket är olika på olika ställen och vi har ju Ronnebyfjärd och Ronnebyfjord, men det enda stället i där det finns både fjärd och fjord. Och det finns många andra ord som byter just i mitten på Blekinge. Och ja, även på andra kulturella saker som byggnadssätt. Och jajamensan. Men hur gammalt är detta? Är det järnåldersmässigt redan? Ja, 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 om inte äldre än så. Man vet ju om till exempel att jo, det går alltså en väldigt klar kulturgräns i mitten av Blekinge, där västra Blekinge är mer kulturellt orienterat åt sydväst mot Skåne till, och den östra delen mer orienterad åt Kronoberg, Kalmar. Men jag tror också att det är på det viset att man genom arkeologiska belägg har konstaterat att till exempel Eringsboda trakten i norra Ronneby, det är någonting som rent, alltså det hänger mer ihop med Värend så att säga, när man ser till arkeologiska spår och liknande. Sen jag kommer ihåg när jag läste etnologi för jättelänge sedan, på den tiden studerade man såna här saker. Nu vet jag inte riktigt vad etnologer hittar på, men då var det till exempel med det sydgötiska huset, och så fanns det en gräns som gick snett ner genom Blekinge, och så fanns det andra såna här kulturella saker då som man hade identifierat. Så att någonstans i en del avseenden så går det i skogarna mellan Ronneby och Bräkne-Hoby, och att den går på snedden där. Så att det är, så ser det ut. Det är helt riktigt. Ja. Är Viröjd en, ja, vad ska man säga? Gränsstad? Ja. Nej, det kan man ju inte säga. Nej, det kan man väl inte göra. Så, alltså det är ju ingenting, det är ju inte en gräns som har varit utmarkerad. Det är ju en väldigt, väldigt flytande sak som har skiftat över tiden, och det har varit i olika avseenden och så. Så att, ja, dialekt och sånt. Så att, jo, med dialekter, alltså som ni säkerligen har hört. Jag kommer ju inte härifrån, från Blekinge. Nej, det gör jag inte. Men nu har jag bott här. Nu har jag bott i Karlskrona i snart 40 år. Så att nu börjar grannarna hälsa på en. Nej, men så farligt är det inte. Nej, det är inte alls så farligt. Karlskrona bor jättetrevliga. Men när jag kom hit i alla fall, då jag hörde ingen skillnad alls, utan jag tyckte att det lät som samma dialekt, precis alltihopa som talades i Blekinge. Fast nu kan jag väldigt tydligt urskilja vilka olika städer som de kommer ifrån och sådär. Däremot Karlskrona-dialekten, den är ju väldigt, väldigt speciell så, därför att den är egentligen ett implantat, det med att den ursprungliga befolkningen i Karlskrona, väldigt många av dem inte överhuvudtaget kom ifrån Blekinge, utan var inflyttade ifrån Baltikum och östra rikshalvan och Stockholm är också för den delen väldigt mycket. Så att, det är faktiskt en av böckerna som jag har skrivit. Den skrev jag inte själv, utan vi var några gubbar som skrev den. Vad heter den? Björkholmsmålet, alltså egentligen rötterna till varför karlskroniterna pratar som de gör. Ja. Fast det är ni helt ointresserade av.
Ja. Va? Det går inte. Det går inte, nej, precis. Ja. Det verkar inte som det är fler frågor här, så det tackar vi en gång, Mikael, med en varm applåd. Ja, tack så mycket.